Fem små bebisar hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: inga små bebisar i sängen får vara. Fyra bebisar hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: inga små bebisar i sängen får vara. Tre små bebisar hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: inga små bebisar i sängen får vara. Två små bebisar hoppade i sängen. En ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: inga små bebisar i sängen får vara. En liten bebis hoppade i sängen. Han ramlade ner och slog sitt lilla huvud. Mamma ringde doktorn och doktorn svara: lägg alla barnen tillbaks i sängen. Halt mu, halt mu, överallt mu, mu, Olsson och Nadde, Bonnagård.
Ja, var till baby? Ah, titt ut! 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 Vi älskar att leka titt ut! Var till baby? Var till baby? Är du bakom gardinen? Nej. Under lakanen? Nej. Under sängen. Ja. Titt ut. Jag ser dig. Titt ut. Titt ut. Vi älskar att leka titt ut. Vart är baby? Vart är baby? Är du bakom soffan? Nej. Är du under bordet? Nej. Åh, bakom den stora nallen. Titt! Ja! Jag ser dig. Vart är baby? Vart är baby? Är du i lekrummet? Nej. Är du bakom byggklossarna? Nej. Ah, bakom stolen. Ja! Titt ut! Jag ser dig. Vart är baby? Vart är baby? Är du bakom det där trädet? Nej. Är du bakom gungan? Nej. Ah, på rutschkanan. Ja. Titt ut. Jag ser dig. Titt ut. Titt ut. Vi älskar att leka titt ut. För formleken. Ja. Okej, nu kör vi. Vilken form är det här? Kan du säga namnet på formen? Vilken form är det här? Den har fyra sidor. Det är en fyrkant. Jättebra. Kan du visa något fyrkantigt? Den här och den här. Jättebra, det är en fyrkant. Vilken form är det här? Kan du säga namnet på formen? Vilken form är det här? Den har tre sidor. Det är en trekant. Väldigt bra. Kan du visa mig något trekantigt? Den här. Eller den här. Väldigt bra. Det är en trekant. Vilken form är det här? Kan du säga namnet på formen? Vilken form är det här? Den har ju inga sidor. Vet du vilken form det är? Det är en cirkel. Jättebra! Kan du visa mig någonting runt? Den här! Jättebra! Det är en cirkel! Vilken form är det här? Kan du säga namnet på formen?
vilken form är det här? Den har fyra sidor. Det är en rektangel. Väldigt bra. Kan du visa mig någonting som är rektangulärt? Den här? Eller den här? Jättebra, det är en rektangel. Vilken form är det här? Kan du säga namnet på formen? Vilken form är det här? Den har fem pekande armar. Det är en stjärna. Väldigt bra. Kan du visa mig något som ser ut som en stjärna? Den här eller den där? Väldigt bra. Det är en stjärna. Vilken form är det här? Kan du säga namnet på formen? Vilken form är det här? Den har en kurvig, kärleksfull form. Det är ett hjärta. Jättebra. Kan du visa mig ett hjärta? Den här. Väldigt bra. Det är ett hjärta. Tidigt är bra för dig. Du får en längre dag att leka. Okej. Jag ska gå upp. Okej, bra gjort. Jättebra. Hjärtat, du måste borsta tänder. Hämta tandborsten. Borsta, borsta, borsta. Nej, nej. Borsta tänder. Jag vill inte borsta tänder. Nej, nej, nej. Att borsta tänderna är viktigt. Det håller dem fina och ljusa. Okej. Då borstar jag tänderna. Ja. Sötnos, det är dags för ett bad. Du måste ta ett bad innan skolan. Nej, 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 jag vill inte ta ett bad. Jag gillar dig att bada. Nej, nej, nej. Att ta ett bad är väldigt bra för dig. Du kan leka med vattenleksaker. Okej, jag badar då. Hjärtat, det är dags för frukost. Sätt dig här vid bordet och drick din mjölk. Nej, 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 jag vill inte ha mjölk. Jag gillar inte mjölk. Nej, nej, nej. Att dricka mjölk är väldigt hälsosamt. Mjölk håller dig stor och stark. Okej. Okay. Jag dricker väl mjölk. Väldigt bra. Nu är du redo att gå till skolan. Hej då mamma och pappa. Johnny, Johnny. Ja, pappa. Äter du choklad? Nej, pappa. Ljuger du? Nej, pappa. Öppna din mun.
Broder, broder, jag syster. Äter du godis? Nej, syster. Ljuger du? Nej, syster. Öppna din mun. Ha, ha, ha. Sötis, sötis. Ja, pappa. Äter du glass? Nej, pappa. Ljuger du? Nej, pappa. Öppna din mun. Ha, ha, ha. Mm. Yum, yum. Mm, yum. Uh-oh. Pappa, pappa. Ja, lille vän. Äter du tårta? Nej, lille vän. Ljuger du? Nej, lille vän. Öppna din mun. Älskling, älskling. Ja, hjärtat. Äter du muffins? Nej, mitt hjärta. Ljuger du? Nej, hjärtat. Öppna din mun. Hahaha.